Tack för ordet. Jag har egentligen bara en fråga här. Det står ju i ägardirektivet att avkastningskravet är att man ska generera vinst på eget kapital på minst 8%. Och jag undrar om det är någon som kan svara på att om det är det som hindrar att bolaget drar igång sina projekt, att det är för högt. De anser att det är för högt avkastningskrav. Christer Forsmark. Ja, herr ordförande, håller med Bengt i en hel del där Bengt säger att vi har haft en dialog med bostadsbolagets styrelse och vi har haft den under den och vi har haft diskussioner om att komma igång med byggnation och annat. Men det som jag tänkte ta upp från den här talarstolen nu, herr Olsson, det är egentligen att om du har haft så mycket kritiska frågor och har haft så mycket sådana här saker, varför har du inte era parti då agerat i i det kommunala bolaget? När jag har gått igenom och tittat på de protokollen så står det ingenting om de här frågeställningarna. Sen om vi diskuterar uppsiktsplikt och sådana här saker, ja. Men man kan ju också driva frågorna i bostadsbolaget. Att man vill ha igång ordentliga nybyggnationer och annat. Så att det förvånade mig lite grann att du tog till sådana brösttoner idag, för att vi har också fört en dialog. Vi har haft diskussioner omkring ägarbeviset. Vi har haft diskussioner kring solidariteten. Och vi har bett vår kommunchef att försöka ta fram det här. Sen hade vi ett möte med revisorer och lite andra personer. Och sen kom man fram till att vi måste göra lite eller medtäckande saker. Och då kom det här med finansiella mål kopplat till vår vision in också. Och nu tror jag det är ett möte inlagt i juni månad för att det ska klargöras en del av detta. Men glöm inte, du verkar precis som du har glömt att det här är ett kommunalt bolag som styrs av en allians. Men det har du missat tydligen. Ja, jag har begärt ordet då. Och först ska jag säga så här då, när det gäller inflytandet i styrelsen så är det ingen hemlighet utan att vi inte har kommit fram där ens genom vår egen ledamot. Jag är ärlig. Säger det. Och det visar ju på svårigheten i detta. Sen är det ju ett kommunalt bolag naturligtvis. Och Ingvar ställde en fråga om det kan vara så att avkastningskraven kan vara ett hinder för nyproduktionen. Och i nuläget är det inte det. Det kan inte jag se. Det skulle möjligtvis kunna vara det på sikt. Och det får man diskutera i så fall. Jag tycker Bengts svar ger vid handen här då, liksom mitt ärliga påstående här, att vi har väldigt svårt att komma fram med de önskemål som ägaren i form av kommunfullmäktige och tillsyningsinstansen i form av kommunstyrelsen har möjlighet att göra. Jag tycker inte att det duger att säga att nu hoppas vi att byggnationen kommer igång. Vi har en vision där vi har en målsättning om att bygga ett visst antal lägenheter på varje år. Och nu hoppas vi att det blir någonting som kommer igång nästa år. Och då är det sista påbörjat 2013 när vi har en tillväxtvision. För att vara riktigt uppriktig så ställer jag den här frågan för att belysa problemställningen. Jag vet att den här sitsen inte är enkel för kommunstyrelsen som har tillsynsansvaret. Men lika fullt så sitter vi i en sits där vi har ett bostadsbolag som det förefaller har svårt för att producera lägenheter. Det är därför jag lyfter frågan. Och jag har inget särskilt yrkande här idag.
Men jag vill ändå ställa frågan, för det är ändå kommunstyrelsen, kommunstyrelsen presidien som har levererat den här skriften där man påstår vissa saker. Sen om det är allians eller opposition eller att det här är ett gemensamt ansvar för oss allihop att se till att vi får igång en byggnation. Och vi är inte där idag och vi måste göra någonting åt det. Det är min slutsats. Därmed har jag nog pratat färdigt i detta om att det behöver någon replik. Bengt Hilmersson, Centerpartiet. Helene Persken, Miljöpartiet. Ja, presidie, fullmäktige och åhörare. Eftersom du kom på uppstöd så tänkte jag att jag ska vara lite tydligare vad vi har gjort från kommunstyrelsen sedan 2015 som jag nu fick ner lite mer på en lista. Vi har gjort en affärsplan tillsammans med bolaget. Man kan diskutera om den uppfyller de kriterier den borde göra. Det har vi gjort. Vi har påpekat att vi inte tyckte den uppfyllde vissa kriterier. Bolaget har kompletterat med en tidsplan över hur deras byggnadsplaner ser ut. Jag tycker det blir rätt bra så. Den är rätt så tydlig idag. För just tidsplanen var det som vi hakar upp oss på. Bolaget har gjort en vd-instruktion. Det har de aldrig haft förut heller. Vi har satt igång ett arbete med nya ägardirektiv där vi resonerar om att ha ett avkastningskrav som är mera flytande över flera år på en lägre nivå framför allt, och där man kanske rent utav kan ta låga vinster de åren man bygger och högre vinster de åren man inte bygger. Arbetet med det föregås av ett arbete med en finansiell plan. Och det handlar om att vi ska försöka ha realistiska förväntningar på vad vårt bostadsbolag kan åstadkomma. Syftet har varit väldigt tydligt. Vi vill bygga nya bostäder i Vårgårda. Ett sätt att finansiera det delvis är genom försäljning av befintligt bestånd. På så sätt, och om detta går bra, så kommer det betyda fler och fler hyreslägenheter i Vårgårda. Det är bra. Många vill flytta hit och prova att bo först, för att sedan kanske bli fast boende och köpa sig en villa. Man kanske inte vill börja med en bostadsrätt eller börja med en villaköp. Och vi har framfört till bolaget ett antal gånger. Vad behöver ni för att sätta igång ett bygge? Ja, vi har svaret i nästa ärende. De vill, för att kunna få lite friare händer, för att klara underhållet lite bättre under 2017, slippa gå med vinst. Och eftersom vi har nya ägardirektiv på gång, eftersom vi ser att vi ska ha ett annat avkastningskrav i dem, så tänker vi, vi har ju frågat, det här svaret har vi fått från bostadsbolaget. Och då ska vi då, som har frågat efter vad ni vill ha, när vi då får ett svar, ska vi då säga nej? Utan då ska vi ju ställa upp på detta. Och så hoppas jag. Och jag tror att Christer Björnsson sitter ju här och lyssnar på debatten idag. Och jag tror att bostadsbolaget ställer upp på vad vi vill. Det vill säga att det byggs fler bostäder i Vårgårda. Och därom är vi överens, Mattias. Och det har vi varit hela tiden. Om att vi vill ha fler bostäder i Vårgårda. Men kanske är det så att vi i kommunstyrelsen inte har haft rätt förväntningar på bostadsbolaget. Och det är därför vi gör den här finansiella analysen. Något som inte heller är gjort förut, utan någon annan. Utan detta är första gången. Så man kan ju fråga sig om det är lite förarbete som har krävts. Jag vet inte. Eller så är det så att det gick bra att göra ändå. Förut, vi kanske hade modigare människor. Jag vet inte. Men så här ligger det till idag. Detta har kommunstyrelsen jobbat ihop med bostadsbolaget om. Och jag hoppas, och jag tror vi allihop hoppas, att detta kommer leda till nya bostäder. Och jag ser att planerna närmar sig. Tack så mycket. Då ska jag ta en replik bara på Bengts inlägg här innan Helene Persken får ordet. Den här, som Bengt kallar den finansiella analysen, det är ju mönsterexemplet på en affärsplan. Det är ju så en affärsplan görs. Och det är den som efterlyst i ett antal år.
Sen är det inte så att bolaget saknar möjlighet att bygga idag. Det vet vi alla att så är det inte. Utan det går att göra. Nu får vi kanske då göra som kommunstyrelsens ordförande, leva på hoppet. Vi hoppas och tror. Och sen går det ifrån 2013 till påbörjas till förmodligen i bästa fall 2017-2018. I ett skede när det finns en marknad för bostäder, i ett skede när vi vill växa, när vi har det i vår vision. Varsågod Helene Persgren. Tack för det. Ja, det känns som lite ombytta roller här, för det brukar vara jag som klagar och är negativ. Och nu så tänker jag faktiskt säga lite positiva saker om vårt bostadsbolag. För jag upplever vårt bostadsbolag som ett framåtsträvande och mycket positivt bolag som satsar för framtiden, som vill vara långsiktigt hållbart. Man jobbar med de här tre delarna av hållbarheten, ekonomisk, social och ekologisk hållbarhet, som vi i kommunen också har satt upp som ett av våra främsta mål. Man jobbar för att höja statusen i ett område som man verkligen behöver satsa på i Vårgårda. Med renovering i kombination med tillbyggnad. Och jag tycker det här låter jättepositivt. Man jobbar också med energieffektivt byggande. Man har fått statligt bidrag för att installera solceller. Och man undersöker möjligheter för lagring av energi från solceller. Man har mycket spännande planer och projekt på gång. Och jag börjar bli lite trött på det här gnällandet. Det är precis som det ska vara någon tävling. Hur snabbt kan vi bygga? Men det handlar väl om kvalitet. Vi ska bygga fastigheter som ska stå här i många år. Sen, jag håller med Christer också. Det finns ju en styrelse där Alliansen har haft majoritet i alla tider. Det är väl bara att bygga då, om man känner för det. Sen är det faktiskt så här, som jag sa tidigare, jag har regionala uppdrag och det är väldigt roligt och intressant att komma ut på andra ställen. Och det handlar ibland om seminarier om byggnationer och då får jag höra att ni har ett väldigt framåtsyftande och bra bostadsbolag i Vårgårda. Det känner man till. Så att lite nyansering, tack, tycker jag, när det gäller vårt bostadsbolag. Jag tror att de är på gång och jag tror att de har mycket bra grejer på gång. Och jag är lite nyfiken, hur går det med Olssons eget byggande? Är det något på gång där? Nu är talarlistan tom. Är det ingen mer? I så fall får vi förklara debatten för avslutad. Och gå till beslut. Och då finns det bara ett förslag till beslut. Och det är att kommunstyrelsen föreslår fullmäktige besluta upprätta skrivelse kring kommunstyrelsens uppsikts- och kontrollplikt över det kommunala aktiebolaget för år 2016 godkänns. Finns det något fler förslag? Om inte, kan vi då besluta enligt förslaget? Svaret är ja.